Lektion 1. Modeval. Jag skulle också vilja hitta en klänning med en smickrande silhuett. Det är en bra idé. En välsittande klänning kan öka ens självförtroende avsevärt. Exakt. Jag tror att rätt silhuett kan förvandla en outfit helt. Ja. Det handlar om att hitta det som kompletterar din form och stil. Vi kanske borde utforska olika stilar tillsammans för att se vad som fungerar bäst. Det låter härligt. Att prova olika alternativ kan vara väldigt roligt. Jag är spänd på att se vad vi upptäcker i butiken. Här är för att hitta den perfekta klänningen som får dig att känna dig fantastisk. Absolut. Låt oss göra detta till ett minnesvärt shoppingäventyr. Lektion 2. Shoppingvägledning. Vad ska man börja med alla dessa alternativ? Oroa dig inte. Denna butik har ett stort urval. Låt oss se oss omkring. Det låter uppmuntrande. Jag känner mig ofta överväldigad av för många val. Det är förståeligt. Jag tycker att det tar en stund att bläddra hjälper till att begränsa det. Ja. Jag ska hålla ett öppet sinne och se vad som fångar mitt öga. Exakt. Du kanske upptäcker något oväntat som du absolut älskar. Jag ser fram emot detta äventyr. Här är för att hitta fantastiska plagg som förgyller våra garderober. Verkligen. Låt shoppingrundan börja. Lektion 3. Wimbledons historia. Intressant nog tillät Wimbledon proffs strax efter att Kingston startade. Det är anmärkningsvärt. Det visar hur sporten har utvecklats över tid. Ja. Inkluderingen av professionella spelare har utan tvekan höjt konkurrensnivån. Absolut. Det lockar en bredare publik och förhöjer spänningen i matcherna. Jag undrar ofta hur dynamiken i spelet har förändrats sedan dess. Det är fascinerande. Nya strategier och tekniker dyker upp med varje generation av spelare. Vi kanske borde utforska tennisens historia och dess inverkan på modernt spel. Det låter som en härlig plan. Låt oss avslöja historierna bakom sporten. Här ska vi fira tennisens rika historia och dess utveckling. Lektion 4. Middagsträffar. Det finns ett matbord och stolar i matsalen som vi använder när vi har besök på middag. Det låter härligt. En välinredd matplats skapar alltid en välkomnande atmosfär. Verkligen. Det är där vi delar inte bara mat, utan också skratt och historier. Absolut. Det är något speciellt med att samlas runt ett bord och njuta av varandras sällskap. Dessutom tycker jag alltid att måltider smakar bättre när de delas med vänner. Jag håller helt med. Det förvandlar en enkel middag till ett minnesvärt tillfälle. Vi kanske borde planera en middag snart. Jag skulle älska att visa upp mina kulinariska färdigheter. En fantastisk idé. Jag skulle kunna hjälpa till med dekorationerna för att göra det ännu mer inbjudande. Här väntar härliga middagar fyllda med god mat och trevligt sällskap. Lektion 5.
demokrati och ansvar. Vi kom hit för att diskutera vad vi skickades hit för att göra. Det är viktigt för vårt samhälle. Absolut. Vikten av demokrati kan inte överskattas. Jag tror att aktivt deltagande är avgörande för ett blomstrande samhälle. Ja, och det är vårt ansvar att utbilda andra om dess betydelse. Jag undrar ibland hur vi kan engagera fler människor i den demokratiska processen. Kanske kan det vara effektivt att organisera samhällsevenemang för att öka medvetenheten. Det är en fantastisk idé. Det skulle kunna uppmuntra till dialog och deltagande. Låt oss brainstorma några teman som skulle få resonans i vårt samhälle. Här är det för att främja en känsla av ansvar och egenmakt hos alla. Lektion 6. Lek Sinclair. Mason av Lek Sinclair är ett ganska intressant ämne. Den ansluter till Lake Erie vid Detroit River. Ja, det är fascinerande hur dessa vattendrag är sammankopplade. Tillgängligheten för båtar och fritidsaktiviteter är anmärkningsvärd. Absolut. Det måste vara underbart för att fiska och njuta av vattensporter. Jag tror att landskapet runt dessa sjöar är hisnande, särskilt under solnedgången. Jag kan bara föreställa mig. Vi kanske borde planera ett besök för att njuta av den naturliga skönheten. Det låter härligt. En dag vid vattnet kan vara ganska uppfriskande. Låt oss inte glömma att packa en picknick. Det skulle göra upplevelsen ännu roligare. Här är för att utforska underverken i våra lokala sjöar. Lektion 7. Håll dig cool. En blåsig dag försöker vissa att hålla sig sval genom att njuta av den friska luften. Ja. Det är något uppiggande med att vara utomhus när vinden tilltar. Jag tycker ofta att vinden kan få även de varmaste dagarna att kännas uthärdliga. Absolut. Det är naturens sätt att ge lite lättnad från värmen. Vi kanske borde planera en picknick för en av dessa blåiga dagar. Det låter fantastiskt. En picknick i parken med vinden i håret skulle vara härligt. Vi kan ta med lite uppfriskande drinkar och lättare tilltugg att njuta av. Ja. Låt oss göra det till en rolig utflykt fylld med skratt och avkoppling. Här är att omfamna naturens skönhet i alla dess former. Lektion 8. Mindful eating. Att göra skillnad i vår hälsa är viktigt, tycker du inte? Definitivt. Att äta medvetet hjälper till att förebygga många hälsoproblem. Ja, det uppmuntrar oss att vara uppmärksamma på vad vi konsumerar och hur det påverkar oss. Jag tycker ofta att vara medveten om mina matvanor leder till bättre val. Exakt. Det kan förvandla vårt förhållande till mat till något mer positivt. Vi kanske borde dela med oss av några tips om hur man tränar mindful eating. Det är en fantastisk idé. Enkla förändringar kan ha en djupgående inverkan på vår hälsa. Låt oss inspirera varandra att göra hälsosammare val i vårt dagliga liv. Här är att anamma mindful eating för en hälsosammare framtid. Lektion 9. Minneslåda.
Att skapa en minneslåda låter som en underbar idé. Verkligen. Några tips på vad man kan ha med. Välj bara föremål som har personlig betydelse för dig. Det gör lådan helt unik. Det är ett utmärkt råd. Jag skulle kunna inkludera fotografier, brev och små minnen. Ja. Varje föremål kommer att framkalla minnen som är speciella för dig. Jag älskar tanken på att ha ett konkret sätt att vårda dessa stunder. Det blir en vacker samling av dina livserfarenheter, eller hur? Absolut. Vi kanske borde skapa var och en och dela våra berättelser senare. Här är det för att fånga minnen och fira våra resor. Lektion 10. Specialerbjudanden. Har du några specialerbjudanden tillgängliga för tillfället? Jag ska kolla deras hemsida. Ibland har de fantastiska erbjudanden listade. Det skulle vara till hjälp. Jag uppskattar alltid ett bra fynd. Absolut. Vem älskar inte att spara lite pengar när du handlar? Jag tycker att specialerbjudanden ofta leder till oväntade skatter också. Ja. Det är som att upptäcka en dold pärla till en bråkdel av priset. Låt oss utforska vilka erbjudanden vi kan hitta tillsammans. Jag är exalterad. Här är för att hitta några utmärkta erbjudanden på vårt shoppingäventyr. Verkligen. Må vår resa bli både trevlig och ekonomisk. Lektion 11. Aktuella händelser. Hörde du om de senaste protesterna som ägde rum runt om i staden? Ja, det gjorde jag. Det är anmärkningsvärt hur människor enas för en sak. Absolut. Det betonar kraften hos kollektiva röster när det gäller att förespråka förändring. Jag håller med. Det är inspirerande att se individer som brinner för att göra skillnad. Jag undrar hur dessa rörelser kommer att påverka framtida politik. Det är en bra fråga. Det är väsentligt att sådana handlingar leder till meningsfull dialog. Vi kanske borde delta i en lokal diskussion för att få mer insikt i dessa frågor. Det låter som en fantastisk idé. Att vara informerad är avgörande i dagens samhälle. Här är för att delta i meningsfulla samtal om världen omkring oss. Lektion 12. Komedieshow. Åh, verkligen. Vad handlade det om? Ja, jag tittade på en komedieshow och den fick mig att skratta högt. Det låter härligt. Inget slår ett gott skratt för att lyfta humöret. Absolut. Komikern hade ett unikt sätt att berätta historier som var otroligt relaterbara. Jag älskar när komiker kan få kontakt med sin publik på en sådan personlig nivå. Ja. Det gör upplevelsen ännu roligare. Vi kanske borde gå och se en live-komedi tillsammans någon gång. Det är en utmärkt idé. Energin från en livepublik tillför så mycket till upplevelsen. Här är att dela skratt och njuta av livets lättare sida. Lektion 13. Yellowstone National Park. Yellowstones majestät är verkligen hisnande. Det är anmärkningsvärt hur det blev en nationalpark.
Ja, ansträngningen att skydda sådan naturlig skönhet är lovvärd. Jag tror att det skapades som svar på behovet av bevarande under slutet av 1800-talet. Absolut. Människor insåg vikten av att bevara dessa underverk för framtida generationer. Jag skulle älska att besöka och bevittna de geotermiska egenskaperna och vilda djur från första hand. Det låter som en fantastisk plan. Att utforska parken skulle vara ett äventyr för livet. Låt oss göra en lista över sevärdheter som du måste se inom Yellowstone för vår resa. Här planerar du en oförglömlig resa in i naturens underverk. Ja. Må våra äventyr vara fyllda av vördnad och uppskattning för naturen. Lektion 14. Tillgång till bekvämlighet. Ja, de är lätta att använda. Du kommer att ha din egen nyckel för att komma åt den. Det är fantastiskt. Att ha en egen nyckel ger en bekvämlighetsnivå som är ganska tilltalande. Absolut. Det betyder att du kan komma och gå som du vill utan att vänta på någon. Jag uppskattar den typen av frihet. Det gör planering så mycket enklare. Exakt. Dessutom kan du ha gäster över utan att behöva oroa dig för att samordna scheman. Jag kan föreställa mig hur lätt det är att hålla sammankomster. Verkligen. Det förvandlar ditt utrymme till en välkomnande fristad för vänner och familj. Här ska vi ha vår egen lilla fristad som vi kan njuta av när som helst. Ja. Må den vara fylld av skratt och härliga minnen. Lektion 15. Utforska Kalifornien. Absolut på min lista. Har du varit i Kalifornien förut? Ja, jag besökte förra sommaren och det var helt fantastiskt. Jag har hört så många underbara saker om dess olika landskap. Verkligen. Från stränderna till bergen, det finns något för alla. Jag är särskilt upphetsad över idén att utforska nationalparker. Du borde. Yosemite och Sequoia är destinationer som du måste se. Det låter otroligt. Jag skulle älska att vandra och ta in den naturliga skönheten. Du kommer inte ångra det. Låt oss planera en resa tillsammans någon dag. Här är till äventyr i Kalifornien och oförglömliga minnen. Lektion 16. Historiska resor. Familjen Ingalls hade en ganska lång resa. De flyttade från Missouri till Kansas 1869. Ja, och sedan flyttade de tillbaka till Wisconsin. Det måste ha varit ett riktigt äventyr. Jag kan bara föreställa mig vilka utmaningar de ställdes inför under en så tumultartad tid. Absolut. Det belyser familjernas motståndskraft under dessa år. Det är fascinerande hur deras erfarenheter format deras liv och berättelser. Verkligen. Varje drag gav nya möjligheter och hinder att övervinna. Vi kanske borde utforska mer om deras liv och dess historiska sammanhang. Det låter som en underbar idé. Historien lär oss ofta så mycket. Här är till för att avslöja det förflutna och lära av dem som kom före oss. Lektion 17. Hälsodiskussioner.
Pratade du med din läkare om dina bekymmer? Ja, det gjorde jag. Vad sa hon? Hon nämnde att det inte var särskilt allvarligt, vilket var en lättnad. Det är underbara nyheter. Det är alltid tröstande att höra det. Absolut. Jag mår mycket bättre av att veta att jag mår bra. Det är viktigt att hålla koll på vår hälsa och söka professionell rådgivning. Jag håller helt med. Regelbundna kontroller kan förhindra allvarliga problem längre fram. Låt oss sluta en pakt för att prioritera vår hälsa tillsammans. Här är det för att upprätthålla vårt välmående och stödja varandra. Lektion 18. Grundläggande upplevelser. Det finns ögonblick då soldater har ställts ansikte mot ansikte med vad som är grundläggande i livet. Ja, de erfarenheterna leder ofta till djupgående reflektioner över tillvaron. Det är slående hur motgångar kan avslöja vad som verkligen betyder något för oss. Absolut. Många soldater hittar nya källor till styrka och syfte genom sina kamper. Det är inspirerande att se hur människor kan ta sig ur utmaningar med förnyad tydlighet. Jag håller med. Vi kanske borde utforska berättelser om motståndskraft och transformation. Det låter som en bra idé. Att dela sådana berättelser kan inspirera andra. Här är för att fira den mänskliga andan och dess förmåga att växa. Ja. Må vi fortsätta att lära av dessa kraftfulla upplevelser. Lektion 19. Undersöka alternativ. Inte än. Jag undersöker fortfarande några alternativ för vårt kommande projekt. Några förslag på vad jag ska leta. Jag rekommenderar att du kontrollerar online-databaser och välrenommerade artiklar för tillförlitlig information. Det låter som en bra början. Jag hittar ofta värdefulla insikter i akademiska tidskrifter. Absolut. De kan ge djup och sammanhang som är ganska upplysande. Jag kommer att se till att utforska dessa resurser. Tack för tipset. Du är välkommen. Låt oss dela med oss av våra rön när vi går framåt. Här är till grundlig forskning och framgångsrika resultat. Ja. Må våra ansträngningar leda oss till insiktsfulla upptäckter. Lektion 20. Att tala inför publik. Jag var tvungen att hålla ett tal förra veckan. Det var ganska nervkittlande. Hur gick det? Jag hörde att du pratade med 300 personer. Jag talade verkligen inför en stor publik. Och det var både spännande och skrämmande. Det är imponerande. Vad var ämnet för ditt tal? Jag talade om vikten av samhällsengagemang och volontärarbete. Det låter som ett värdefullt meddelande. Hur förberedde du dig för det? Jag tränade mycket och visualiserade till och med min publiks reaktioner. Det är en utmärkt strategi. Här är till för att övervinna rädslor och dela viktiga idéer. Ja. Må vi båda fortsätta att förbättra vår förmåga att tala inför publik. Lektion 21. Monarkidebatt. I vissa länder pågår en debatt om monarkins framtid.
Ja, jag har märkt att Kanada, Australien och Nya Zeeland fortfarande har band till den brittiska kronan. Det är spännande att se sådana diskussioner utvecklas med tanke på det historiska sammanhanget. Absolut. Varje land har sin egen unika relation till monarkin. Jag undrar hur opinionen påverkar dessa diskussioner om dess framtid. Det är en intressant poäng. Medborgarnas röster är avgörande för att forma styrning. Vi kanske borde följa utvecklingen i dessa länder noga. Här är att förstå komplexiteten i styrning och dess kulturella betydelse. Ja. Må vi fortsätta att lära oss om världen omkring oss. Lektion 22. Göra en lista. Perfekt. Ska vi göra en lista på vad vi behöver innan vi går och handlar? Det är en utmärkt idé. Att ha en lista kan hjälpa oss att hålla oss organiserade och fokuserade. Verkligen. Det förhindrar de ögonblicken när du når kassan och inser att du glömt något viktigt. Exakt. Jag tycker ofta att skriva ner saker gör shoppingen mycket effektivare. Vilka saker tycker du borde vara våra högsta prioriteringar? Jag tror att vi bör börja med det väsentliga, som matvaror och hushållsartiklar. Ja. Och kanske borde vi också ta med lite godsaker till oss själva som belöning för vårt hårda arbete. Jag håller helt med. Lite överseende kan göra shoppingupplevelsen mycket roligare. Här är för att skapa den perfekta inköpslistan och en lyckad resa. Lektion 23. Flygplatsmissöden. Det började bra, men jag hade ett litet missöde på flygplatsen. Nej då. Vad hände? Jag hoppas att det inte var för allvarligt. Jag lämnade av misstag min bärbara dator vid säkerhetskontrollen. Det låter stressigt. Lyckades du hämta den? Lyckligtvis, ja. Jag insåg det precis i tid och rusade tillbaka för att hämta det. Jag är glad att höra det. Att förlora viktiga saker kan vara ganska nervkittlande. Verkligen. Det lärde mig att dubbelkolla mina ägodelar innan jag går vidare. Det är en värdefull lärdom. Vi borde kanske alltid ha en checklista för resor. Absolut. Här för att smidigare resor och undvika framtida missöden. Lektion 24. Snygga blazers. Jag letar efter bekväma kläder idag. Hur är det med dig? Jag letar efter en snygg kavaj. Det är viktigt för mina kommande möten. Det låter fantastiskt. En bra kavaj kan lyfta vilken outfit som helst avsevärt. Absolut. Jag vill ha något som inte bara ser professionellt ut utan också känns bekvämt. Vi kanske borde kolla in några butiker tillsammans. Jag kan säga min åsikt. Det skulle jag uppskatta. Det är alltid trevligt att ha en andra uppsättning ögon för modråd. Låt oss hitta en kavaj som är både chic och funktionell. Här är för att upptäcka de perfekta plaggen som förbättrar våra garderober. Ja. Må vårt shoppingäventyr bli både framgångsrikt och roligt. Lektion 25. Shoppingkassa.
Absolut. Vår kassörska är precis vid entrén, vilket gör det bekvämt att checka ut. Det är till stor hjälp. Jag uppskattar alltid en enkel shoppingupplevelse. Ja. Det sparar tid och gör att vi snabbt kan gå iväg med våra inköp. Exakt. Dessutom ger det oss mer tid att utforska andra butiker om vi så önskar. Vi kanske borde fråga kassörskan om det finns några speciella kampanjer idag. Det är en lysande idé. Vem älskar inte en hel del? Verkligen. Låt oss få ut det mesta av vår shoppingupplevelse, eller hur? Absolut. Här hittar du fantastiska föremål och fantastiska erbjudanden. Ja. Låt oss njuta av varje ögonblick av denna shoppingresa. Lektion 26. Konstitutionella förändringar. I Derbyshire North East nämnde Mr. Barnes att de vill ha en konstitution av amerikansk typ. Det är ett ganska intressant perspektiv. Jag undrar vad som föranledde den önskan om förändring. Ja. Det verkar som att människor letar efter ett system som betonar individuella rättigheter och friheter. Verkligen. Den amerikanska konstitutionen har tjänat som modell för många demokratier runt om i världen. Kanske tror de att ett sådant ramverk bättre skyddar deras intressen. Det kan vara sant. Det är fascinerande hur olika politiska system kan påverka samhället. Jag undrar hur denna önskan om förändring kommer att påverka den lokala styrningen framåt. Det ska bli intressant att se om de framgångsrikt kan implementera dessa förändringar. Här kommer den pågående utvecklingen av politiska system och deras effekter på folket. Lektion 27. Sentimentala föremål. Du har rätt. Jag är säker på att jag kommer att hitta några föremål med sentimentalt värde för min minneslåda. Det är underbart. Föremål med personlig betydelse kan framkalla kraftfulla minnen. Absolut. Jag planerar att ta med fotografier och brev som betyder mycket för mig. Det är perfekta val. Varje föremål kommer att berätta sin egen historia. Jag tror att det är viktigt att bevara dessa minnen för framtiden. Ja. En minneslåda kan fungera som en vacker påminnelse om våra resor. Vi kanske borde dela våra minneslådor med varandra när de är fyllda. Det låter som en härlig idé. Här ska vi vårda våra minnen tillsammans. Ja. Låt oss skapa bestående minnessaker som speglar vilka vi är. Lektion 28. Kraften i en slips. Ja, en slips ger verkligen en touch av formalitet till vilken outfit som helst, eller hur? Absolut. Den förvandlar en vanlig skjorta till något ganska sofistikerat. Att välja ett konservativt mönster är ofta ett klokt beslut för professionella miljöer. Verkligen. Klassiska färger och subtila mönster kan förmedla självförtroende och professionalism. Jag undrar ibland om folk underskattar effekten av sådana tillbehör. Det gör de verkligen. En väl vald slips kan bli en samtalsstartare på event. Jag kanske borde utforska några nya slipsar för att förbättra min garderob ytterligare. Det låter som en fantastisk idé.
En fräsch slips kan lyfta din stil direkt. Här är det till att omfamna stil och göra bestående intryck. Lektion 29. Marint liv. Har du någonsin sett ett hav fullt av stora grodyngel? Jag måste erkänna, det har jag inte. Det låter fascinerande. Dessa grodyngel tillbringar flera år i vattnet innan de utvecklas till bullgrodor. Det är ganska anmärkningsvärt. Det är intressant hur de genomgår en sådan förvandling. Ja. Metamorfosprocessen är verkligen ett naturunder. Jag kan bara föreställa mig hur annorlunda ekosystemet måste vara när de grodyngeln växer upp. Exakt. De blir nyckelspelare i sin miljö när de mognar. Vi kanske borde besöka en närliggande damm för att själva observera några grodyngel. Det låter som en härlig plan. Här ska du upptäcka naturens under. Lektion 30. Hitta vägbeskrivningar. Stor. Kan du också ge mig vägbeskrivning till närmaste apotek? Säkert. Det är bara några kvarter ner på gatan, på vänster sida. Det är till stor hjälp. Jag uppskattar din hjälp. Inga problem alls. Det är alltid bra att hjälpa en vän i nöd. Jag tycker att det är ganska viktigt att ha ett apotek i närheten i nödsituationer. Absolut. Det är tröstande att veta att hjälpen är precis runt hörnet. Jag kanske borde fylla på med lite väsentligheter medan jag är där. Det låter som ett klokt beslut. Det är alltid bättre att vara förberedd. Här gäller att hålla sig frisk och ha snabb tillgång till nödvändiga förnödenheter.